Vi tar väl och sätter igång med det här projektet. Det första jag tänker mig att vi ska göra är att vi ska göra ett litet exempel där vi ska titta på hur man skjuter strålar och sådär i Unity. Så jag tänkte mig att vi gör en liten enkel spelplan för det där. Jag tänker mig att vi ska skapa ett vanligt tomt plan, dra in en First Person Shooter och i det här ska vi skapa ett par stycken väggar och på väggarna sätter vi lite burkar. Och så ska vi leka lite med det där. Men först och främst så tar vi och gör ett litet projekt i Unity som vi kan hålla till och greja med helt enkelt. Så igång med Unity och gör exemplet burkskjutaren. Där ska vi skriva också. Ett 3D-projekt är det idag för det är ju tema 3D idag. Så där och så väntar vi en liten stund på att Unity bakar ihop det där projektet så idag ska vi göra en liten scen till att börja med och den här lilla scenen ska vi då använda som som plats för att göra våra försök med att skapa strålar och så vidare. Vi hoppar tillbaka till Unity som alldeles strax är färdig med att skapa vårt projekt här. Som bekant så är det ganska många saker som ska rullas in men där är det igång i alla fall. Så, vad vill du ha i projektet? Jag tänker mig som så att det första vi vill ha är en first person karaktär som vi kan använda och gå runt var det lider. Så vi tar Asset och Import package, Custom package, på väg till platsen där jag har mina och troligen så har ni också laddat ner de här asseten. De här asseten är ju rätt så bra att ha någonstans på disken för som ni antagligen märker så används de ungefär hela tiden så det är bra att ladda ner dem där. First person paketet tar jag och börjar med att importera. Där har vi en first person. och nu ska vi se här. Eh, scenen som jag har, den vill jag spara undan. Save scene as. Och då kallar jag den för, inte sample scene kanske, vi tar väl och kallar den för burkskjutaren. Nu har jag sparat min scen som burkskjutaren och jag kan då ta bort den här gamla sample scene som fanns med i projektet från början. Så! Någonstans att leka. Vi gör ett tredje objekt, Plane. Skalar upp planet lite grann. Tre, ett, tre exempelvis så vi får en liten yta att leka på. Sen så vill jag ha en kub. Vi kan döpa om den här till marken förresten. När vi ändå är där. Sen vill jag ha en liten kub. Strålande! Den här kuben vill jag ha som en vägg så jag tar och skalar om den lite grann. Exempelvis 5, 3 och en halv bred. Lyfter upp den lite grann. Nu ska vi se ungefär så där mycket ska den lyftas upp och så tittar vi på siffrorna. Eftersom jag hade den skalat upp tre så borde hälften av tre vara ungefär en och en halv. Så vi tar och lyfter upp den lite grann där så vi får saker och ting i rätt ordning. Tar och flyttar bak den där lite grann också. Så där. Så. Min vanliga kamera kan jag ta bort därför att jag ska dra in den här first person karaktären. Och min first person om vi tar och släpper first person där. Så vet jag ju om att den här first person innehåller en kamera. Vi kan till och med... Vi kan leta fram first person och se att den innehåller en kamera. För att hitta det här. För om vi, om vi tar och kör play nu. Så kommer vi få ett litet felmeddelande. Om man tittar ner i hörnet här så står det “There are two audio listeners in the scene”. Vi kan inte ha två stycken audio listeners. Det blir liksom inget bra. Så för att hitta alla dessa audio så finns det ett litet knep man kan använda sig av. Jag brukar göra som så att jag tar under sökrutan här uppe och söker på Camera. Då får jag fram var någonstans komponenten kamera finns och kan helt sonika ta bort den där. Nu har vi, om vi tar och rensar våra felmeddelanden och startar spelet igen så ser vi att meddelandet kommer inte längre fram där. Vi har tagit bort den här extra audio listenern som vi hade där. Sådär! Eh, min fps kontroller ser bra ut. Jag tar och lyfter upp den här en aning. Så att den inte står ovanpå marken. Eh, vi kan väl ta och rotera den också så att den börjar med att titta på väggen vi har skapat där. Cirka ett borde den nog lyftas upp och så kan vi snygga till siffrorna här lite grann också. Så att den står ungefär där vi hade tänkt oss. Sådär! Vi har då gjort en First person karaktär och vi har en liten vägg här som vi kan titta på. Strålande! Jag tar och flyttar in den här väggen lite grann. Den behöver inte vara så långt ut. Där ungefär blir bra. Vi kan döpa om den här till Hylla. Det blir en hylla helt enkelt. Så! Lite assets kommer vi att behöva idag. Jag tar och skapar mig en katalog för eh, Materials. För vi kommer att ha lite material idag. Hör och häpna. Eh, vi kan väl ta och börja och göra lite material. Jag vill ha ett eh, material. Eh, golv kan vi kalla det här materialet. Och eh, jag tar och gör ett material eh, Hylla. Och så tar vi väl och eh, gör ett material för burk. Vi kommer att göra burkar här nämligen. Och eh, de här burkarna ska vi leka lite med. Jag tänker mig typ gula burkar. Ett eh, brunaktigt golv, lite mörkbrunt sådär. Som ni troligen vet så går det att göra det här lite bättre men vi gör det fort idag. Vad ska vi ha för färg på hyllan? Eh, något ljusgult, kanske sådär. Så drar vi helt sonika färgerna till komponenterna där vi vill ha dem. Sådär. Jag vill ha en burk. Och Den här burken ser ut som en cylinder. Så jag tar och gör ett tredje objekt som jag kallar för Cylinder. Och döper om den till Burk. Jag vill inte ha en sån här stor burk så vi tar och skalar ner den. 1,2,2,2 ungefär blir bra storlek på en burk. Och sen så vill jag ha lite färg på den här burken också. Den här gula färgen som vi skapade alldeles nyss. Så där. Jag tycker vi tar och ställer burken på kuben. Det brukar det vara smidigt att zooma ut på det här sättet. och Trycka på F för att zooma ut och placera burken ungefär där vi vill ha den. Lite neråt och lite hitåt och lite ditåt och sen så vad det lider så står burken ungefär i mitten på den här plattan. där, Om vi tittar vad vi har skapat oss nu. Den här hyllan var lite stor. Jag tar och minska ner hyllan en aning. Eh, jag skulle kunna minska ner genom att ändra skalan här. Jag kan också minska genom att trycka på den där gissmon och i den, i den ledden som jag vill skala den helt sonika dra i den så att den blir ungefär två stor. Där. Och så tar vi och väljer Retkismo och flyttar ner den här en aning, cirka dit. Och om vi tittar på siffrorna så borde det vara ett som den ska ner. Vilket gör att den här burken får flyttas ner ungefär dit för att landa rätt. Hur ser det ut nu då? Spara och testa hela tiden som ni har märkt. Så där. Här har vi en gulaktig hylla och vi har en burk som står på den här hyllan. Än så länge ser det ganska bra ut. Vi har en burk som står på en hylla och jag tycker vi tar och gör en prefab av den här burken. Så vi skapar oss katalogen prefab. Och i prefab-katalogen tar vi helt sonika och drar våran burk ner. Så, Nu har vi då en mall över hur våra burkar ska se ut och hur burkarna ska fungera. Det där blir en bra början tycker jag, så vi tar och eh, bromsar där.